I ett nyligen framlagt förslag från EU om att stärka lagstiftningen kring återvinning av bilar och bildelar i Europa väcks bekymmer för veteranbilar, bilentusiaster och bilverkstäder. Förslaget som syftar till en ökad hållbarhet kastar dock en skugga över historiska fordon och reparationer som idag är tillåtna. Historiska fordon kan därigenom bli utdömda om de inte kan uppfylla de strängare kraven som föreslås. Riks har intervjuat Motorhistoriska Riksförbundets Jan Tägt, expert inom fordon och teknikfrågor. Vad innebär då ELV, alltså End of Life Vehicle, och vilka bilar omfattas av det här? Och det är jättebrett. Till att börja med är det inte bara bilar, utan det är lastbilar, det är bussar, det är motorcyklar, det är släpvagnar. Man kan säga att i princip är traktorerna de som inte omfattas av det här förslaget. Och det är oavsett årsmodell, 1890 eller 2023. Alla är berörda av förslaget. Någonting som står i det här EU-förslaget, vad jag förstår, är att bilar ska vara i originalskick utan några betydande förändringar. Vad skulle detta förslag då kunna innebära för veteranbilsägare? Ja, egentligen vet vi inte det. Man kan säga att det är ett förslag från EU och de har dragit pendeln väldigt hårt åt ett håll. Vi och vår sida tittar på worst case, vad är det sämsta som kan hända, och vi vet att när EU jobbade med kontrollbesiktningsdirektivet för 10 år sedan, som kom 2014, då var också den här diskussionen där, för att man har den här definitionen om historiskt fordon av intresse i det regelverket. Och då pratade man om sådana enkla saker som att en T-Ford som idag lackas med en modern vattenbaserad lack och inte en gammal cellulosalack skulle inte anses vara av historiskt intresse. Och då kan man ju fundera på, om man har den grundsynen, ska då en buss ombyggd för högertrafik från vänstertrafik inte längre vara historiskt intressant? En Rolls från 1927 som blev brandbil på 30-talet och så vidare. Det finns massor med sådana här stora och små förändringar. En svensk PV fick inte kanske alla, men var ganska vanligt i alla fall. En större bakruta inmonterad för att den skulle se lite modernare ut. Så här små eller stora förändringar, kommer då dessa fordon då inte anses vara av historiskt intresse? Ja, vi vet inte. Man har inte förtydligat vad man avser med väsentliga förändringar. Och det är väl kanske inte heller tydligt, för att den engelska lydelsen är att det historiska fordonet ska vara bevarat och underhållet. Och ett museum som står på museum, det är nog mer konserverat än underhållet, ungefär som regalskeppet Vasa. Och ska det då inte anses vara historiskt intressant, kan man ju fråga sig. I Sverige har vi väldigt enkelt, det är en ganska ny föreskrift, det har funnits länge, sedan 40 år tillbaka i tiden, 30 år som gräns för historiska fordon. Transportstyrelsen tog fram en ny föreskrift kring det här när man ska registrera ett fordon och identifiera det. Vad är ett historiskt fordon? Jo, 30 år äldre, och om det sen har genomgått någon förändring och blivit registrerat med de förändringar, så ska det fortfarande anses historiskt. Och då kan man tänka sig en liten Folka pickup från 60-talet som är historiskt, men som på 80-talet fick en kran monterad. Ja, den är fortfarande historisk trots att den är förändrad. Och hela tiden det här, vi kommer tillbaka till det, fordon har historiskt intresse. Vilka fordon är då inte av intresse? Och det vet vi inte, därför att det är inte tydliggjort. Men det är uppenbart att det finns en åtskillnad här. Men var gränsen går, det vet inte vi. Och därför tycker vi att den här definitionen är olämplig i det här sammanhanget. Den funkade bra när det gäller kontrollbesiktning. För att ska man undanta fordon från kontrollbesiktning, ja, men då är det rimligt att de är underhållna. Annars ska de inte framföras på allmän väg. Så. Men om man ska bedöma om ett fordon är historiskt eller inte, så är inte underhållet väsentligt. Det kan vara precis tvärtom. På museet i Riga står Brezhnev krockade Rolls. Den är givetvis inte brukbar, men den är historiskt intressant, även som defekt. Så det behöver inte innebära att ett fordon är komplett eller helt för att vara av historiskt intresse. Vad kan det här innebära för framtida bilar? Din kollega Malin Erfeldt på Motorhistoriska Riksförbundet, men sakkunnig inom kulturfrågor,
Jag citerar, det kan innebära att få fordon i framtiden alls blir historiska, slutcitat. Har hon rätt i det här påståendet? Ja, alltså om det här är skarpt förslag så är det ju EUs ambition att fordon ska återanvändas, alltså skrotas ner och fragmenteras i snabbare takten idag. Jag vet inte om det är 17 år som är genomsnittslängden i Sverige idag. Med det här förslaget kanske man skulle krypa ner till 10-12 år någonting sånt. Därför att den här bedömningen ska göras under fordonets hela livstid. Då kan man ju liksom titta på vad innebär praktiken för den enskilda familjen. Någonstans i Sverige som har en bil. Är det lönt att reparera den? Ja eller inte. Ska jag sälja den så ska jag som säljare gör som ungefär 4 miljoner ägarbyten i Sverige per år. Merparten av dem kommer träffas av det här förslaget. Och då ska säljaren bedöma utifrån det här regelverket om hans fordon ska betraktas som utgänt. Och då får han inte sälja det, utan då ska han lämna in det till en bildemonterare. Alla de här pusselbitarna som EU har lagt innebär ju att fordonen kommer skrotas ut snabbare därför att de träffas av de här reglerna. För den enskilda fordonsägaren är ju faktiskt inte vad det kostar att köpa en uppsättning bra vinterdäck som är avgörande i det fallet att han tvingas att skrota det, utan han hamnar i en situation där han får en alternativkostnad. Han måste ju köpa ett annat fordon. Säg att du har ett fordon för 10 000 och vinterdäcken kostar 12 000, ja, då är det avfall. Men om man då köper ett fordon för 20 000, ja, då har han ju förlorat de där 10, för han får ju i princip ingenting från skroten. Och så får han ett fordon för 20 som också behöver vinterdäck som kanske också kostar 12 000. Då har han haft 32 000 utgifter för att kunna förflytta sig. Men det gamla fordonet fungerade alldeles utmärkt. Det var bara att vinterdäcken var 2 000 kronor för dyra. Det här är givetvis ett extrem exempel. Men för att göra det tydligt på ett enkelt sätt så vill jag påstå att det här är de konsekvenser vi kommer se rätt igenom, oavsett om det byter motor eller växellåda eller vad det är. Dagens bilar har ju blivit extremt dyra att underhålla för den enskilde. Byte av ett bromsok kan gå på 10 000 kronor. Det renoverar en hel framvagn för själv på din Amazon. Och då pratar vi både bromsar och stötdämpare och styrleder. Så att det är en kostnadsutveckling som gör att moderna bilar då kommer skrotas ut snabbare. Och det innebär att det här kommer beröra varenda fordonsägare förr eller senare i någon del. Och ni har nämnt att det här förslaget behöver omarbetas. Så vad hoppas ni kunna ändra? Om man nu ska ha någon form av taktik här så tycker vi att i de fall där fordonet förvaras på ett olämpligt sätt, då är det ogynnsamt ur kulturarvsperspektiv, men det också kan vara ogynnsamt ur miljöhänseende. Och det tycker vi är en viktigare utgångspunkt för kommissionen att ta ställning till. Hur förvaras fordonet? Är det lämpligt eller inte? Och förvarar det på det här sättet? Och det finns ju ett antal exempel där det liksom inte är passande, varken av kulturarvsskäl eller miljöskäl, att ha fordonet uppställt på ett sådant sätt. Och det mest flagranta, och där har vi också en särskild reglering i Sverige, flera regler faktiskt, är de här fordonen som står övergivna på bensinstationer utanför McDonalds parkering eller som står på ICAs parkering, lämnade vind för våg, va? Och som ser sämre och sämre ut för varje vecka som går. Så ska vi givetvis inte ha det. Och den delen är redan reglerad och finns det ingen skäl liksom att blanda in det i det här ELUE-direktivet som egentligen bara handlar om slutfasen i ett fordonsliv. Så hela förordningen handlar ju först och främst om fordonsdesign. Alltså vilka krav ställer EU på tillverkarna för att fordonen ska vara så bra som möjligt ur miljöhänseende. Och vilka krav ställer de på fordonsindustrin och bilskrotarna när fordonet har passerat bäst föredatum och ska lämnas in till en bildemonterare eller ett fragmenteringsföretag. Då kommer de här reglerna in och de borde stanna där. Att blanda in äganderätt, exportregler, reservdelsförsörjningen med mera. Det tycker vi, det hör nog inte riktigt hemma här. Men som sagt, jag tror vi har ganska goda förutsättningar att få genomslag för många av våra synpunkter. Och som sagt, regeringskansliet här hemma är lyhörda.
Naturvårdsverket vill fortsätta att ha en dialog för att se och förstå den här rörelsen. För att det är så, var och en är duktig på sitt. Vi kan rörelsen, Naturvårdsverket kan givetvis miljöfrågorna på en helt annat sätt än vad vi kan. Men vi ser just den här kopplingen mellan bevarandet och miljöaspekten som en synergi. Jag brukar säga att när miljöinspektören är ledsen för att fordonet står uppställt på ett olämpligt sätt, då är vi också det. Därför att antingen så tycker vi att fordonet ska komma in i värmen och de ska ta hand om det och göra ordning det. Eller så ska det faktiskt lämnas till en auktoriserad bildemonterare för att ta som hand på ett miljömässigt korrekt sätt.